Då Sverige missat VM-slutspelet för första gången sedan 1998 lanserar fotbollsförbundet en kampanj för att höja landslagets popularitet. I kvällens Livet som Zlatan får vi följa med när Zlatan och de andra ska lussa för svenska folket. Nej, men det är lite typiskt Hamrén liksom, bara så här kär i folket, eller vad heter det, folkkär. Men vadå, folket älskar ju redan Zlatan, absolut, det är inget problem. Jag tyckte det var kul att vi gjorde något kul för en gångs skull. Så att vi inte bara spelar fotboll hela tiden. Zlatan var en stalledräng. Pojkar, bryt. För sista gången. Staffan var en stalledräng, inte Zlatan. Ja, men då undrar jag, vem fan är Staffan liksom? Det är ingen som vet om det, eller hur? Ja, det är väl ingen som riktigt vet vem Staffan var. Men många... Precis. Det är exakt det jag menar. Alla vet vem Zlatan är liksom. Så då kör vi på Zlatan i en stalledräng istället. 3, 2, 1, 0. Nu kör vi. Zlatan var en stalledräng. Nej, men ärligt talat, Lucia, vad fan är det? Det är någon italiensk brud som blir helgonförklarad för att hon brann upp. Tycker det skulle vara mycket bättre om Zlatan blir helgonförklarad, absolut. Tack pojkar, det var väldigt... Ja, dagens kort. Tack så mycket. För när du är tränare så är det så lätt att förstå. För du skäller inte hela tiden på mig. Matilda, vän, det var ju så lite. Ja, ett klassiskt Lucia-firande, det blir det... Men kanske inte. Vi har ju tvingats ändra lite här i texterna. Det strålar en Zlatan. Ser du Zlatan i det blå? Jag såg mamma kyssa Zlatan. Zlatan, Zlatan, strålande Zlatan, ja, och... Och så den här Isak med röda mulen. Nej, men alla tände på Zlatan, absolut. Det var roligt. Det var roligt, sa jag. Exakt. Okej, grabbar, är ni beredda? Ja. 3, 2, 1, 0. Nu kör vi. Zlatan går snabba fjär. Vadå Lucia Krona? Skämtar du? Där är en kungakrona, absolut. Men vad är det för någonting jag har på huvudet om du har en kungakrona? Du har strut på huvudet, vad fan tror du? Du är en sån här strutpojke eller vad det heter. Vad är frågan om? Isaksson, vad fan håller du på med? Vad är det här? Vem har du med brilla? Vad fan är det för jävla sikt? Vad är det? Vad är det? Det är så jävla oproffsigt. Så jävla typiskt Isak liksom. Och precis när det bästa i låten var så fan vad irriterad. Det var såna vattenspridare i taket. Ja. Men det var tur att det inte huvudet brann upp i alla fall. Nej, men där är det ju redan utbränt liksom. Nej. Det var roligt. Fan, ta din domstrut nu, ställ ditt hörn och var tyst liksom. Nej. Men var tyst, sa jag. Det var supertydligt, eller hur?